Det är ju en utmanande miljö när vi befinner oss under jord, eftersom vi har reflektioner och vi har en miljö för radiokommunikation som är annorlunda. Och det gör ju att vi har fått jobba rätt hårt för att få wifi att fungera. Sen ska jag säga att de grundläggande problemen hamnar snarare om just den här bristen på närvaro. Att vi har en situation där en operatör behöver då utföra egentligen ganska svåra operationer med maskinen utan att ha full feedback, som man då alltså kan få när man sitter i maskinen och känner rörelser, känner hur den skakar kanske och hör ljud, och får naturligtvis en mycket bättre bildåterkoppling som är direkt vad man ser ut från maskinen. En videoåterkoppling, rörelseåterkoppling och ljudåterkoppling över ett nät med teknik som presenteras vid en kontrollstation blir inte riktigt samma sak.